Ja men hej och god jul på er allesammans. Jättekul att ha er med på det här. Ja, det blir faktiskt sista avsnittet för i år. Och för det så behöver man ju något alldeles speciellt. Så vi har förberett en liten julspecial där vi kommer köra telefonorientering. Och då kanske ni undrar vad telefonorientering är för någonting. Och det ska jag ta och berätta. Vi kommer köra 2 lag som tävlar mot varandra. Och i varje lag så har vi 2 personer. En som sitter här hemma i tv-soffan framför brasan och myser. Och sen har vi den andra personen ute i stadsskogen utan karta. Och den personen ska då bli styrd via telefon från här hemma i tv-soffan då. Och för det så behöver vi också våra deltagare. Och de kommer här. Halloj! Hejsan Simon! Välkomna! Tack så mycket! Ja. Hur känns det? Känner ni er redo? Ja, det ska bli spännande. Fantastiskt vad spännande det här kommer att bli. Ja. Vet ni vad ni har att vänta er? Nej. Nej. Det är lite poängen med orientering att man inte vet det. Det är så vi har ju en 1,3 kilometer lång bana. Och ni ska ju då testa på det här med telefonorientering. Och, Är det lite som Ring så spelar vi? Ja, lite grann så. Jag vet inte riktigt vad det är. Men det är så. Simon det är är så. för ung för Ring så spelar vi. Ja. Precis. Jag har ju redan berättat hur det går till då, så ni vet ju det. Vad har ni någon slags strategi för det här nu? Ja, nej men det är väl Du ska springa rätt. Ja, och när jag inte riktigt vet vad det är, då frågar jag i telefon. Det är det jag tänker. Att hon är min livlina. Ja. Ja. Och hur tänker ni då? Ja, vi tänker mycket på det här med tankeöverföring. Ja, just det. Jag ska inte ha någon telefon. Nej, egentligen tänker vi borde kunna funka nästan utan telefon. Ja. Alltså. För ni har ju ändå ett slags band mellan er. Vi har ett starkt band. Yes. Mor och dotter, vet ni. Det är Jajamensan. så här tajta. Ja. Ni har kanske lite sämre band, eller? Ja, det har vi. Jag har ganska dåligt band faktiskt. Tycker du? Ja. Jag tror att vi kompletterar varandra. Ja, det kan vi ju tänka oss att vi hoppas att vi gör. Finns en risk att vi kanske blir lite stressade och lite hetsiga båda två. Ja, för vi känner inte varandra så bra. Nej. Vi kommer känna varandra bra. Du är Angelica. Ja. Yes. Vad trevligt. Ja, vill se dig. Det ska bli jätteroligt där. Vad gör ni när ni bommar då? Går tillbaka, tänker jag, till utgångspunkten. Ja, du får vara väldigt tydlig med Ja. någonstans. Just det. Har ni någon? Ja, nej, men det är nog också att man måste liksom veta var man var senast Ja, säkrast. ja, så att säga. precis. Det är ju så Just det. man får tänka. Ja. Ja. Då vill jag bara... Du kanske kan berätta lite vart vi ska vara någonstans också, Jens? Ja, vi ska vara i Stadsskogen. Ja. Oerhört stigrikt område. Jag tror på 2 kvadratkilometer så är det 1 varv runt jorden i stig. Oj. Nu hittar jag bara på. Det lät väldigt bra, tycker jag. Ja, men det är nog något sånt. Så att det är otroligt stigrikt friluftsområde inne. Och det som är kul är ju att där kommer ju mountainbiken och har sin sprintetapp på O-ringen 2020 i Uppsala. Och även precisionsorienteringen ska ha en etapp där inne. Så att det vi prövar på nu är ju ett av O-ringen-områdena. Så blunda om ni ska vara... Nej, det kommer jag inte säga. Men det är ju ändå snö. Ja. Det är jul. Ja. Just det. Ja, men då tycker jag vi rullar igång. Yes. Vem av er ska sitta, om vi börjar med, vem av er ska sitta här hemma? Jag sitter kvar här. Jaha, du sitter kvar. Du ser bandet är ju... Jag har lite att jobba på. Jag hade gärna velat sitta kvar, men okej. Framför brasan. Vi kanske ska köra sten, sax, påse på det. Men jag är 3. 1, 2, 3. Boom. Fasiken också. Ja, jag är ute. Ja. Så går det. Och för er då, vem har vi ute i skogen? Ja, det är helt givet att jag... Vi har tänkt lite taktik här så att det blir snabbast. Ja. Ja, absolut. så då springer Så är det.
Sen så måste vi också säga att ni ska ju faktiskt springa den här banan. Ett lag kommer springa medsols, ett kommer springa motsols. Och jag tänkte att vi ska singla slant om vem som får välja vilket håll vi kör. Vet vi vilket håll som är snabbast? Ja, jag tänkte att ni ska få kika lite på kartan och så får ni det vinnande laget få välja då. Ja. Oj. Ja. Så då säger vi så här då, krona eller klave till er då. Jag vet inte vilken sida som är vinter. Nej. Krona, säger jag. Krona. Ja. Då säger jag klave då. Ja. Krona, klave, så kör vi. Vilken? Då kan du säga hur Det blev en krona. Aha. Nej, det där blev en klave. Alltså. 3 kronor är det här på den här sidan. Jag skulle säga att det är klave. Det var en väldigt stor krona där. Precis. Väldigt stor krona. Så, då får ju alltså ni då välja. Då får vi välja. Och då ska jag plocka fram kartan här. Så får ni kolla och välja. Verkligen vi. Men vi får inte titta. Det blir ju Nej, ni får inte. Förlåt. Ja, herregud. Hur går det? Vad är detta? Vad säger Simon? Det var ju nära att det hade blivit helt fel. Det där var inte meningen. De har inte sett det där. Så ja, men då kan ni, då tycker jag att ni in i burarna. Ni som ska inte springa, ni får få ner med tomteluvan över ögat nu då. Så för ni får inte se kartan då givetvis. Så får Märit här får ju kika yes. Då och jag, Angelica, du får vänta lite med. Så får du välja då om du vill springa medsols eller motsols. Jag tror att vi kör motsols. Motsols? Yes, vi kör motsols. Så team Märit och Anna kör motsols. Ja. Och team Jens och Angelica kör medsols. Får jag titta? Du får titta. Och Anna får titta också. Medsol känns väldigt bra tycker jag. Jag är väldigt nöjd med det. Ja. Vad snällt av dem att de valde så som de gjorde. Bra att ni känner er trygga i det. Ja. Känner ni er redo nu? Tackla kylan. Absolut. Jag känner mig lite nervös. Lite nervös? Nej, det här ska bli jätteroligt. Jag tror det kan bli bra. Ja, bra. Då tar vi och ger oss ut i skogen så ses vi där. Okej. Känns det bra? Det känns för jävla bra. Det blir fint där. Det blir spännande tror jag. Jag hoppas att de missar lite för att det blir tråkigt om det går för bra. Och jag har så här svårt. Jag skulle egentligen ha velat testa den här banan innan för att se liksom hur bra det funkar liksom. Men... Ring då! Tack! Hallå Anna! Hallå, tjena, hej, nu är vi... Hallå, okej. Hej Angelica! Nu är jag med. Ja, skippa snacket. Spring rakt österut. Några meter. Rakt österut. Ta den stora vägen som går väster om vattentornet och spring den neråt söderut. Du ska österut. Neråt söderut. Du vet vart österut är? Ja. Blås på typ 50 meter så kommer du till en stor stig. Ja, se till när du är på stigen. Ja, det är många. Då springer du till ditt höger, alltså sydöst. Du ska ner, förbi ett stigkors. Exakt. Ja, blås! Ja, blås på nu, du är på rätt stig. Så springer du förbi, ner, fortsätt söderut. Du korsar den, eller hur? Ja, det är perfekt och du har en liten stig där också. Och då springer du... Nej, okej. Men så springer du ner. Nu kommer du till ett sammelsurium av stigar. Ja, och då vill jag att du tar lite höger där och springer så att du har ett öppet område till vänster om dig med några branter. Först. Du ska få bara fortsätta den. Och du fortsätter neråt. Längs den, du är på väg nästan va, eller hur? Okej. Men vadå, jag stod ju vid vattentornet och så var det en liten stig som jag kom ut på. Men jag sa åt dig att springa österut, eller hur? Ja, jag gjorde ju det. Jag sprang... Jaha, förlåt. Vägen söderut. Okej. Jag tror att du har, om du nu tittar till vänster så kan du se att du har en liten höjd till vänster om dig. Norr och
Sen direkt efter den där lilla höjden. Kan du spring tillbaka till startpunkten? Spring tillbaka till startpunkten. Och där finns det också ett dike. Okej, Jens Lindqvist behöver gå inskolning igen. Ja, okej. Och du viker, nu ska du springa vänster in längs det diket. Ta det lugnt nu för du är nära kontrollen. Vänster, Okej. längs diket. Ja, och kors på diket, precis. Och du ska spring det stora diket, du ska fortsätta rakt fram, alltså inte ner till höger utan rakt fram. Ja. Liten bit till. Ja. Om du ser en liten grop uppe till vänster, jag tror du ska kunna se kontrollen nere till höger nu. Nästan. Exakt. Ja, ja, du ska det går så fort du ska alltså. söderut. Okej. Alltså. Okej. Ja, och du ska bara fortsätta i den riktningen. Alltså den stigen du kom ut på. Om du tittar till blås vänster, på nu. Ser du något som skulle kunna vara en bild? Men det Jaha, du är där! Okej, då ska du till ditt vänster och sen så direkt till höger. Du ska ner till nästa dike nämligen. Ja, det finns en dike till. Nu kan du blåsa på, eller hur? Nej, du ska inte gå tillbaka, utan du går rakt söderut. Rakt. Du står där du står, gå över diket, rakt söderut. Ja, precis. Rakt söderut. Ja, precis. Rakt söderut. Det kommer vara lite dålig mark. Och så kommer... Och du kommer till ett nytt dike. Ja, precis. Och när du ligger helt österut... Okej. När du kommer... När du kommer ut till... Det kommer komma en korsning med en sån där stor stig igen. Säg till när du är över den. Ja. Jag tror du ser kontrollen. Okej, och då tar du höger. Du har kontrollen? Ja. Bam! Underbart! Okej, då gör vi så här. Du fortsätter nu. Du har tagit kontrollen. Ja, precis. Underbart. Fortsätt rakt söderut. En bäck! Ner, rakt söderut. Men där, stopp. Då går du till en stig. Nu är jag på... Nu ser jag staketet. Nu ser jag staketet. Men vi tar det lugnt. Fortsätt sen. Du tar den stigen höger. Vi går på den stigen. För vi ska springa... Nej! Abort! Tillbaka till dammen! Nej, vi ska inte gå rakt på, för det blir dåligt. Utan ta stigen höger tills du kommer till du kommer förbi en liten stig, eller först ett dike. Springer du... Alltså, kan du springa tillbaka till korsningen? Ja, höger. Stora cykelstigen som går rakt igenom hela stanna där. Och den där stigen du kommer Du är framme där nu. Ja, stanna där. Då ska du se här, för då är det så här, då är du framme vid ett stort kors där du har en väg, kan man ju säga då. Ja. Och sen är det stigar. Och står du i korset? Okej. Ja, precis. Och då vill jag att du vänder dig ner, vänster nu. Ner så att du tittar med näsan söderut alltså. Ja, och då har du vägen, den svänger då lite snett höger. Ja. Men stigen, det finns en stig som går lite snett vänster. Stigen som går öst-västlig riktning genom stadsskogen. Spring tillbaka till startpunkten. Gör det bara. Men då tror jag att du har kommit för kort bit. Då ska du fortsätta den stigen längre fram. Ja, det kanske är ett ganska stort kors. Ja, yes. Spring det fram, då kommer du till ett mycket större kors. Prova lite till. Det ska du inte göra. Och så springer du rakt österut, inte på den stigen du kommer ifrån. Spring tillbaka till det stora korset. Hur många stigar ser du vid det korset? Ja, och då kommer du ut på en stig, eller hur? Och då springer du till ditt höger. Bra, okej. Då var det rätt. Stå vid det korset. Vänd dig och titta rakt söderut. Och då fortsätter du springa där, i den riktningen.
Ja, Yes. du har, som Och sagt, då skulle jag säga att det går en väg som går ner lite. Ja, så fortsätter du bara på den här stigen. Ja. Aha! Ja, precis så. Och det är den vänstra du ska ta. Gå den som går lite till vänster. Neråt, söderut. Vad märkligt, för det är ingen staket Ja. här. Okej, och då springer du längs ett dike. Ja, fortsätt. Du kommer till ett nytt stigkors. Gud, tack gode gud. Du kommer till ett stig... Nej, fortsätt på den där stigen du springer på. Precis. Nu är den bakom mig. Ja. Och jag fortsätter. Ja. Och nu kommer jag fram. Vad ser du för någonting? Ja, du fortsätter på den här stora stigen som du är på. Nu börjar den snart svänga, eller hur? Nu passerar jag en stig som också går i öst-västlig riktning. Och min stig fortsätter i sydlig riktning ungefär. Den stigen du kommer på ska du bara fortsätta. Fortsätt neråt tills du kommer... Alltså, vänta. Och sen så ska den stigen som du springer på, den ska ligga i helt östlig riktning snart, eller hur? Ja, okej. Heja Jens! Söderut. Du kommer till ett nytt stigkors med en massa stigar. En vad? Ja, lite stigar. Ja, och om du nu... Ja, om den lilla... hur många stigar ser du? För jag ser helt jättemånga östlig stigar. riktning, eller hur? Ja, men jag ser det är det spår som liksom svänger upp. Den kommer liksom från vänster och svänger ut söderut. Sen är det någon liten stig, typ nordväst, typ, eller västerut, pytteliten som hakar ihop med en annan stig. Och sen innan det var liksom ett litet stig. Så du kanske tänker att man ser det som... Ja, exakt! Nu snackar vi! Men kom igen nu! Om du går rakt söderut, ser du någon sten någonstans? Det är ett elljusspår där, okej. Sväng vänster. Nej, höger! Alltså det ska vara ett fyrkors. Nästan. Och den stenen ska vara precis Alltså på bredvid min diket. karta så är det liksom en heldragen stig. Stenen är ganska långt ifrån. Då vet inte jag riktigt vad det är för någonstans. Men ska jag springa tillbaka dit vi kom ut från kontrollen? Ja, det gick ju så bra. Men du vänta, ska du se här. för du kommer ju på den här, när din stig låg helt i östlig riktning. Ja. Men alltså, precis. Ja. Okej. Ja, och har du passerat det, eller har du det kvar? Alltså, Ja. Vi skiter i riktningar ett tag. Och så säger du bara vad du ser. Exakt. Och sen så kommer det komma en liten stig på ditt vänster. På din vänstra sida. Ja, där. Och nu svänger du rakt söderut. Så kommer du se en grop. Och det är första kontrollen. Alltså, vi ska in från stigen söderut. Du ska in i skogen. In i skogen. Rakt söderut. En grop. Ja, typ 3 meter in eller något sånt där. 3 meter. Nej, men det är väldigt, väldigt nära. Ja, det är större stigen går upp på höjden. Och det är den vi ska ta. Är kontrollen en smittsel? Ja, det är större stigen som går upp på höjden. Är kontrollen en smittsel? Vi säger att det är... Va? Det ska vara en skärm. Står vi en grop? Röven. Jag står i den snicksen, men det är inte den då. Gå tillbaka till den där pyttestigen. Stigen behöver nu börja svänga höger. Ja, då fortsätter du den. Alltså du ska vara på den där stora stigen och sen så kommer pyttestigen, eller hur? Ja, jag ser det! Ja! Första kontrollen! Jens Lindqvist! Nu jävlar! Nu kör vi! Ja, då är vi i första kontrollen. Okej, tillbaka ut på den stora stigen. Ja, jag är där. Ja, och så fortsätter du liksom i... Nice! Okej. Och så... Ja, i liksom riktningen du kom ifrån innan du klev in på stigen. Ja. Söderut igen. Oj, Och ta det väldigt långt för vi är väldigt nära ja, och så kontrollen. kommer du till ett kors, eller hur? Ja, jag tror att det, jag är inte helt säker på vilket som är elljusspåret, men det kan vara att du står på elljusspåret.
Nej, lugn. Vadå? Du ska bara köra. Förlåt mig, jag vill inte att du svänger över en bäck. Det är en mosse också på höger sida. Jaha, okej. Ja, men fortsätt då bara. Fortsätt, då är jag på rätt ställe. Du är rätt, det är jättebra. Och du kommer fram till ett nytt stigkors. Sväng ner den. Oj, ni kommer typ möta varandra. Fan vad kul. Okej, sväng ner vänster. På den stora stigen. På stora stigen. Ja, du fortsätter. Ja, och så kommer du till ett litet stigkors. Och kommer sen en liten snart kommer Gå du komma vänster till... och så har du en brant det är som att du kommer komma sen ut nere på, till höger. jag tror att Där det är kontrollen. elspår kanske. Vänster och på Eller höger sida nej, har vet du du en vad? brant. Du kommer fortsätta på den här och så kommer det kommer liksom ansluta en stig. Ja, du har kontrollen. Yes! Exakt, så bra! exakt. Underbart! Bra jobbat Anna! Bra Okej. jobbat Anna! Jättebra, okej. Ja, in på Den elspåret. stigen, då ska vi se här. Och sen så Den kommer du stigen som passera du nu dike, eller lämnade, hur? upp på den igen. Nej, okej, vänta. Du är på elspåret. Ska jag säga, nu blir det... Nej, vänta, stopp. Stanna. Precis den där lilla pyttestigen du klev över på när du skulle till elspåret. Ja. Om du tänker att du kommer därifrån så ska du till ditt vänster se ett dike. Den ligger väldigt nära en liten stig. Vänster? Ja, okej. Den stigen... Ja, och sen så ser du en liten stig direkt till höger efter diket, eller hur? Väldigt snabbt. Ja. Nej, På ditt... Vi går en liten stig längst dit på den södra sidan av diket. Söder sida diket. Går en liten stig till åt väster. Ja, in på den. Jag litar på dig. Ja, ni är så nära varandra nu. Okej, och så kommer du komma ut till ett typ elljusspår igen, eller hur? Ja. Men, Jaha, men funkar det nu? ja, precis. Ja, okej. Ta den här lilla stigen nu österut. Ja, Tills exakt, du kommer till en stor stig. Kör. Och så kommer du komma ut till en stor stig igen. Österut och du kommer till en stor stig. Ja, är du framme vid den? Då tar du en vänster nu. Ja, och sen så nu, Ja, alltså... ja det är bra. Det gör ingenting. Du Ja! Spring! upp på den stora stigen vänster. Ja, och så om du fortsätter rakt åt väster så kommer du se en liten brant vid 2 punkthöjder. Det är din kontroll. Bra, perfekt. Fortsätt stigen. Du kommer att springa över en Rakt västerut. Ja. Det kommer gå... ja. Om du springer rakt västerut från där du står så kommer du ha en liten stig på din högra sida och precis bredvid den stigen kommer det finnas en brant. Yes, Jens Lindqvist, nu kör vi! Okej, ja, och fortsätt ut på stora stigen, alltså rakt fram från där du kommer ifrån. Höger på den, då är det en ny stig. Ta höger på den och du kommer väldigt snabbt fram till ett nytt stigkors. Exakt, för du har typ 10 meter, eller och inte en steg till säga att du ska fortsätta rakt österut. Ja, och sen till ditt höger. Ja, och så fortsätter du på den här stora springa stigen. över ett dike. Ja. Ja. Höger. Exakt. Och så fortsätter du på den här stigen. Och dike, sen så... bra. Och... vi vinner det här nu! Okej, och så kommer du ha på din högra sida kommer du ha ett väldigt, väldigt tät skog. Kommer ett nytt dike. Bra. Fortsätt. Den börjar svänga den här stigen nu. Lite norrut. Vad sa du? Ja, spring den norrut. Tills du kommer till en stig. Du bara fortsätter. Det är ganska snart. Ja, exakt norrut. Fortsätt. Du tar ställstigen som är en mindre stig. Höger. Den är då höger, sydöst alltså. Och ja, du springer ner den. Du ska kunna springa rakt österut, eller hur? Vänta. Du har sprungit förbi det gröna området, eller hur? Säkert, precis. Okej, du har ett dike på din högra sida. Ja. Och nu är du nästan framme vid kontrollen. Du står vid stigkorset. Okej, rakt österut har du en liten grupp och det är där kontrollen ligger. Och du har ett dike så på din... från du ser ett dike? Rakt österut kommer du till en grop, där är kontrollen. Ovanpå diket? Okej.
Och så här, det är ett jättestort kors med 1, 2, 3, 4, 5. Det ska vara typ 20 Ja! meter. Här är en liten grop, men här sitter min stabilkontroll. Du är vid en liten grop. Ja, då kör du. Okej. Ja, och sen så kommer du se en pytteliten stig som korsar din väg, eller hur? Om du går lite norrut från där du är nu. Nej, du kommer ha ett dike som korsar. Nej, vänta, det där blir svårt. Gå tillbaks till... Det är sten också. Alltså det kommer vara ett dikeskors Nej, liksom. det ska inte vara någon sten. Då är du på fel ställe. Ja, okej. Gå tillbaka till det stigkorset där du var. Stopp. Och så springer du norrut. När du var nyss. När jag sa att du skulle gå rakt österut. Vid det stigkorset. Ja. Nej, nu senast. Alltså tillbaks till stora stigen. Sydöst. Okej. Spring rakt norrut. Jag vet vart du är. Spring rakt norrut. Följ rakt norrut. Ja. Gå den norrut. Ja, spring för de har snart tagit kontrollen. En liten stig som kan gå rakt norrut. Blås på. Ja, men fortsätt nu ändå. Jag byter strategi. Kommer en ny fortsätt stig. en till. En liten stig som går ner till höger. Ja, stopp. Gå rakt söderut från det stigkorset. Ja, och så kommer du komma ut till en spikrak väg. Kör bara, spring. Ja, kör bara, rakt norrut. Skit i det, spring norrut. Den är den, bra! Okej, om du tar den här nu så vinner vi. Okej, nu ska du bara hem. Som är helt rak, eller hur? Nej, ja, okej. Spring upp på den fortsätta stora norrut, vägen. men slightly åt öst. Ja, du ska springa rakt. Och då kommer du se ett litet dike. Och du ska gå tillbaka till vattentornet. Nordväst. Ja, in i skogen. Nordväst, kör bara. Någon har kissat. Ja. Heja på Anna. Det kommer att vara ett dike vid en liten tät skog, men det kanske inte syns. Jag tror att du ska en damm. Okej, men då borde du gå till väst. Då måste du hålla höger. Ja, rakt åt väst. Oh my god. Ja! Jens, vi tar det här! Okej, rakt norrut. Bara kör mot tornet. Jag litar på dig. Ja, du kommer rakt norrut och så kommer du ha dammen. Ja, det är bråttom. Nordväst. Spring bara norrut. Ja, och så kommer du passera dammen. Du kommer ha den på din högra sida. Bara rakt norrut nu. Du måste hålla höger om det. Sen är du nästan uppe vid vattentornet. Men skit i stigarna, bara spring på, rakt genom skogen. I Uppland kör man rakt på. Nordväst. Och sen... Ja! Rakt norrut! Rakt norrut! Rakt norrut! Du kommer se tornet och bara spring! Och så fortsätt nordväst. Du kommer att se tornet nu. Rakt norrut! Skit i stigarna! Spring! Ja, men spring då! Spring! Vi ligger så jävla lika! Spring! Jens Lindqvist, kör! Yes! Ja, spring då! Spring! Järnet! Där vid tornet, där vi startade. Ja, jag är klar! Jens Lindqvist, please marry me. Alltså, boom! Underbart! Boom! Är det ingen välkomst? Jo, det var kul. Bra jobbat! Oj. Och hon är helt färdig. Det var överläge. Vilken otrolig teamwork. Fantastiskt. Och vi hann bomma dessutom. Nu gör jag en tröstkram här, Angelica. Anna får en tröstkram. Du får ge det till Märit också. Ja. Bra jobbat. Ja, men herregud. Gud vad spännande. Ja, det blir spännande. Det är helt sjukt. Bra. Wow. Bra. Ja, jag hade nog inte trott att det skulle bli så kraftigt faktiskt. Ska vi lägga på nu, Angelica? Vi lägger på. Vi ses, vi lägger på. Vi ses snart här hemma. Okej. Bra jobbat. Hej.
får vi liksom... Får vi ta ut dem nu eller? Okej. Jens, kom ut! Det är beklagansvärt. Grattis! Det var riktigt spännande. Ja, det var rejält. En riktig rysare på slutet där. Då bara säger man okej, boomer. God natt säger jag. Ja, nej. Ska vi ta och gå och sätta oss in i soffan igen kanske? Absolut. Segersoffan. Precis. Exakt. Du är min segrare i alla fall. Bra. Ja, snyggt. Jens Lindqvist. Oj, kan vi ta den igen? Vi tar den igen. Ja. Oj. Okej. Jens Lindqvist. Ja! Jaha, ni. Snyggt jobbat. Det blev en rejäl rysare där. Riktigt. Man skulle kunna tro att vi stageade det hela, men No. det gjorde vi inte. Stresspåslaget var riktigt. Ja. Om man får börja med vinnarna då, hur känns det? Det känns fantastiskt. Alltså, jag hade panik i början. Jag bara, förstår inte vad det är. Nej, precis. Jag har inte så många vinster i karriären. Jag tror att det här kan vara den enda faktiskt. Min första. Ja. På telefonorientering. Jag hade ingen aning om att jag var så här bra på det. Ovanlig talang helt enkelt. Utan kartan. Det kanske är min grej. Ja. Jag ska lyssna på människor mycket mer. Det kan man inte tro. Men du snackade så jäkla mycket riktningar hela tiden. Alltså jag bara spring, nu springer jag i sydöstlig riktning. Spring! Alltså. Det kändes lite som att man är naturbegåvning på detta. Ja, jag tycker det. Och Angelica, gärna igen. Det var ju spännande där i början när ni sprang tillbaks till vattentornet ett par gånger. Herregud. Ja, men det var lite idioten kan man säga i början. Det kändes så också faktiskt, Angelica. Du drev inte med mig. Nej. Alltså, jag hade tänkt jävlas lite med dig. Men det behövdes inte. Jag klarade det så bra ändå. Att jävlas med mig själv. Men det var, precis. För er då, som inte lyckades vara så nära men inte väldigt nära. Hur känns det? Ja. Jag tyckte det var, även tyckte det känns bra. Jag tyckte det var en stark inledning. Det gick bra i början, men sen här precis det kom ett grönområde och så var det liksom 2 alternativt 1 stigkors och där det brast lite. Det brast lite. Vi tyckte olika om hur det såg ut. Så att där gick det en del tid. Men det kändes ju ändå, tycker jag, alltså, jag har ju aldrig gjort det här förut. Jag tyckte ändå att det gick alltså förvånansvärt bra. Ja, men jag tror att jag hörde att du var mer metodisk än när det det är konstruktivt, det är bra. Jag var imponerad av din spurt på slutet. Jag hörde att du verkligen, du var allt på slutet. Det var fint, tycker jag. Synd att jag inte hade mycket med mig där, för jag hörde att Olof Lundanäs liksom. Men jag hörde det i telefonen. Men det var så kul, för du följde liksom med fingret vart ni var någonstans. Så jag kunde så snegla lite. Just och bara, nu Jens, nu är de här! Det var lite synd att vi inte möttes i skogen, Anna. Jag såg dig i ögonvrån när jag hörde dig i öron. Vad hörde du mig? Hörde det? Fast det kanske hade liksom blivit lite krig där ute i skogen och det hade ju liksom, jag vet inte. Det kanske var bra att ni undvek varandra också, vet jag. Hur kände du då, Jens, när du var ute och sprang? Kändes det som att ni skulle plocka hem det här, eller? Alltså, jag tänkte, den känslan dök faktiskt inte upp förrän precis på slutet. Den var ju nere, på en 10-gradig skala så var den nere på -5, kan jag säga. Inte bara temperaturen i skogen, utan
För när jag vände tillbaka till vattentornet andra gången, då tänkte jag att nu kommer de att komma i mål och sen blir detta dålig tv. Och sen är min telefonorienteringskarriär över innan den ens har börjat. Inga fler julspecial. Men sen när vi hittade första kontrollen, då kändes det som om euforin över att se den där kontrollen bara förde mig fram som på vingar. Och så Angelica, du var ju helt strålande från ettan och in till, det var... Då var vi synk. Ja, verkligen. Förutom på trean som var ren tur, skulle jag vilja säga. Det var mer norrut spring. Och sen var den där. Så det var lite som på 10 mila. Jag kände bara... Jag bara hängde, kan man säga. Vad man nu hänger på telefonorientering. Alltså där kände jag ju bara, nu släpper jag dig. Och så får du springa. Och så var den där. Och så var den. Så att, lite tur. Det var en spännande taktik, tycker jag. Ja, man måste ju också ha lite tur, man kan inte bara gå på skicklighet. Nej, men bra människor har tur. Ja, absolut. Också de alltså. Ja. Absolut, så är det. Ja, ni hörde Jens ute i skogen, eller hur var det? Ja, borta vid branten så hörde jag Jens som trampade runt på fel ställe och så då tänkte jag att nu... Alltså jag hade inte riktigt någon uppfattning om hur långt det var kvar som inte hade sett kartan, men då började det springa lite fortare. Men då kändes det som att vi också var ett lite bättre flow. Sen kom vi till det som var sista kontroll för oss som var ettan. Och då kom vi till en liten, vi skulle ha en grop. Och så sprang jag och så hittade en grop och så satt en snitsel i den men ingen kontroll och det var såhär, nu jävlar har de satt den fel. För det är det första man tänker. Det var det första. Så här standard, gå tillbaka till, här ska den vara. Nu är det någon som har satt ut det fel och den sitter där. Men det var en grop precis intill, va? Visst, men den var lite, men den här var också lite så att det var, och så var det lite tuff kontrollutsättning också. Ja, den var hund. Den låg liksom i. Den var riktigt lurig, den satt ju verkligen ner. Ja, det var... Men det var inte under granris. Nej, men det var liksom snudd på. Ja, men jag vill ju bara tacka er. Det var ju jättekul det här med telefonorientering. Det var jättekul att ha er med. Och så får vi ju säga, titta in där i den där kameran där borta. Vi kollar in i den kameran. Och så säger vi till alla er deltagare, god jul och gott nytt år. God jul och gott nytt år. Ja, nu kör vi ett litet uppehåll över jul och nyår och kommer sen tillbaks igen den 13 januari med nya avsnitt på O-ringen TV. Då ses vi igen. Ha det så bra. God jul och gott nytt år.